Tack! Kvällens MC, Fredrik Andersson, mina damer och herrar. MC som för övrigt betyder mästerclown på svenska. Jo, det gör det. Ja, Stefan Ahlgren heter jag, kommer från Gävle. Woo! Yes! Några stycken beundrade där. Min mamma rökt och drack nummer av mig, så förväntar jag inga storlåd. Men ja, var det många som firade alla hjärtans dag förra månaden? Nej, nej. Det gjorde jag, det är den enda högtid jag firar. Alltså, kvinnan som jag älskar, jag hade fått reda på att hon skulle smita ut under dagen med en väninna. Så jag hade norpat åt med nyckeln hem till henne, så jag gick dit, tände levande ljus. Jag körde på lite Barry White, ställde mig och lagade mat i köket här liksom. Och så kommer hon och hennes pojkvän hem. Och då blev det en så jävla dålig stämning. Hon bara, ni hade sex till videos nu. Och han bara, jag ska ringa polisen och sådär. Alltså, så ska jag fortsätta på det här viset, så vet jag inte alls om det kommer funka mellan oss. Men ja, jag får göra det bästa. Ja, tack. Var det någon som såg Vasaloppet för 2 veckor sedan då? Nej, inte det heller. Jag var faktiskt där och skulle åka Vasaloppet. Kom 50 meter och föll ihop som en säck potatis. Nästa år tar bilen upp i sig och åka skidor. Känner jag mig sådär spontant. Jag jobbar som lastbilschaufför i Gävle, vilket jag trivs väldigt bra med, för jag får betalt för att sitta i trafikstockningar. Fast privat så hatar jag trafikstockningar, då brukar jag sitta och skrika och svära och hytta med näven sådär. Men då brukar alla andra på bussen vända sig om under våra hållturas. Jag hade en sån här konstig dag här förra veckan, för att jag var på ett läkarbesök. För att jag hade en sån här pissdålig dag, för jag gick på toaletten 101 gånger och pissade liksom bara småskvättar hela tiden. Så jag kommer in till läkaren och det var en skitsnygg tjej. Hon var typ så här 5 år äldre än mig. Skithet blöd som är läkare liksom. Och jag sitter och beskriver mina symptom. Liksom, ja, jag har svårt att kissa. Så här, hon bara, ja, jag måste kolla din prostata. I det här läget förstår inte jag vad det betyder. Så jag bara, ja visst, okej. Okay. Låt gå liksom, vad ska du göra? Liksom, hon liksom harklar sig och så här. Och hon bara, jo, jag behöver köra upp ett finger i ditt anus. Och jag känner det liksom... Jaha, får jag bjuda på kaffe först kanske? Ja, men liksom visst, sa jag, ja, du får väl göra det om du måste. Liksom, hon bara, ja, men du kanske vill gå och fräscha upp det först. Jag bara, ja, jag hänger smink med mig idag. Jag ska göra det bästa av situationen. Så jag går iväg och torkar mig lite extra där bak. Kommer tillbaks. Och jag upptäcker att hon har blivit nervös av den situationen också. Så hon liksom, du kan lägga det här på britsen i fosterställning. Och jag tittar på henne liksom, det var den ställningen jag också hade tänkt. Så jag lägger mig i fosterställning och då hör jag riktigt hur nervös hon har blivit, för hon liksom, du kan dra ner dina byxor nu. Och jag bara, just det, annars kommer det inte att jag drar ner mina byxor. Så hon bara, ja, kalsongerna också. Ja, just det. Och så är hon inte försiktig på något vis, utan hon tar sitt finger som hon har glidit in i något smörjmedel. Och så trycker hon upp det riktigt fort och hårt i min röv. Och jag ligger där liksom, ja. Och hon liksom bara, är det obehagligt? Jag bara, vad tror du själv liksom? Och sen drar hon ut fingret och jag får betala 175 spänn. Då kommer jag till min fråga också. Om jag njöt av det här, är det jag eller hon som är prostituerad? Ja. Jag är politiskt intresserad också. Ja, eller politiskt intresserad. Jag var på sånt här partikonvent för Kristdemokraterna. Inte för att jag håller på Kristdemokraterna, utan mer att jag ville gå dit och ha lite trevligt och så här. Det bjöds på kaffe och kubb och så här, jättetrevlig stämning. Så är det någon av de här idioterna i Kristdemokraterna som går upp och ställer sig i talarpodiet och förstör stämningen totalt. Han står där liksom och han bara, jag tycker att vi ska göra någonting åt de homosexuella i samhället. Och man märker direkt, stämningen dog ju på det här konventet. Folk bara satt där liksom och bred på sig lite grann och så här, han bara, vad ska vi göra åt de homosexuella? Och jag liksom känner att någon måste göra något, så jag reser mig upp som en hjälte i folkmassan och jag bara, vi straffknullar dem! Inte så lyckat. För Kristdemokraterna har tydligen inget sinne för humor om heller, så jag åkte ut med huvud för det. Jag är som sagt lastbilschaufför, och som äkta lastbilschaufför så älskar jag Lasse Stefans. Jag såg honom på Så ska det låta här om veckan, Lasse eller Stefan eller vad han nu heter. Men, alltså, jag säger så här att alla svenska låtar skulle bli bättre om de gjordes av Lasse Stefans. Spelar ingen roll, det är typ Ebba Gröns, Gimauer, ni vet. Vilken låt som helst. För att, ni vet, Lasse Stefans, det är den där killen som låter som att han precis tagit en tugga potatismos när han ska gå upp och sjunga.
Men han hinner inte svälja. Han trycker upp det i gommen och så ut på underkäken för att inte spilla den här potatismosen. Så han är sådär. Halt, här får ingen passera. Här kommer ingen förbi. Kommer aldrig över dem mera. Nu var de sista ljuva åren. Det är Lasse Stefans liksom. Och ja, det spelar ingen roll om man tar fångad av en stormvind. Jag är fångad i en stormvind. Natt och dag är det bara du och jag. Och den tid om himlen lämnat kvar. Ja, det funkade tydligen inte så bra. Ja. Jag fick en bra imitation faktiskt. Lycka på den här. Det här var faktiskt min tid helt ute, säger jag. Bonde du där och visar helt och klingar klockan. Så att jag tackar för mig. Stefan Ahlgren heter jag och lämnar tillbaka våra mästerkraut.